Här har vi då en cirkusartist som på något sätt är omväxlande lite jätteglad och sen så blir han lite så här mindre gråter där. Och själva tyngdlyftarkulan liksom vänds om och då ska vi se hur den funkar. Här är nog väldigt speciell mekanik. Att här är då liksom en form av kugghjul gjorda som vrider själva rörelsen. Och här uppe är ett annat slags hjul som går in som en fyrkant, ett kors. Och där går in en pinne, tjock, tjock, och vrider om. Så att den hela tiden vrider 90 grader beroende på vilket läge man vill att det här ansiktet ska ha. Den är ju superfinurlig. Och så är den gjord av vanlig spånskiva, tror jag. Yes. Ser det ut så? Ja. Den är väldigt konstigt målad. Mm. Och den här lilla veven, känns det som att den funkar bra? Ja, det gör den. Ja. Den går lätt.